Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Ola Rapace. Tack som fan. Minns du det här samtalet som vi hade för 2 år sedan när jag hade letat reda på ditt mobilnummer och jag lyckades ringa dig? Och du svarade i alla fall. Ja, jag minns det. Jag minns inte exakt vad som sades, men jag minns det. Du tackade nej i alla fall. Ja, jag för mig att det kändes som att telefonförsäljare, du bara nej. Jag ska inte ha någon kokosnöt. Ja, nej, jag vet inte. Jag bara tyckte att den framgång lät rätt främmande för mig just då. Jag för mig, ja. Jag för mig så att om du ringer från Undergångspodden så är jag med. vad är det för på plats nu då? Bara jag lägger märke till det. Jag kollar mycket på naglar. Jag kanske får mina egna naglar lite skit. Eller fan, fina naglar du har. Tycker du det? Mm. Vad glad jag blir. Ja, jag tycker jag blir själv lätt äcklad av långa skitiga naglar. Jag är inte så äckelmagad i vanliga fall, men just naglar tycker jag kan vara lite svårt att titta på. Det är bra om de är fräscha. Mm, jag tycker det. Mm. Och vad är det för plats någonstans nu i livet? Jag har skitkul nu, just nu faktiskt. Vi har precis börjat jobba med ett företag som heter Area Chica, som är en spännande startup liksom. Vi skapar en digital marknadsplats liksom för B2B-tjänster som är såklart helt nytt för mig liksom. Det är en helt ny värld och jag tycker det är så jävla kul att vara med de här människorna som är otroligt begåvade liksom, knivskarpa, och en stämning där när vi jobbar som är kreativ på ett sätt som det var länge sedan jag fick vara med om. Alltså, det där har man ju saknat, en plats för det är väldigt lätt så här, jag vet inte, men jag har säkert fått, senaste veckorna har säkert fått 7 samtal. Ibland så står det också så här, från typ något samtal från Afrika eller något sånt där, av Australien. Det, ja, så svarar man och sen så ofta så men alltså det är väldigt många som ringer hela tiden och ska sälja just B2B. Framförallt så här, varje år när man fått in något typ av bokslut eller man har registrerat något på något företag, vad som helst, så kommer man upp i något register och sen så blir man nerring liksom. Och hela klimatet är ju en mardröm för både säljare och köpare egentligen liksom. Säljarna får någon uppgift att sitta och ringa en massa kalla samtal. Jag tycker det är förnedrande och bara jobbigt, och köparna slänger på luren och blir arga för de vill vara i fred liksom. Så det, hela det klimatet känns ju som också en schysst utmaning att försöka förbättra och göra mer effektivt och demokratiskt och snällare liksom, varmare på något sätt. Nej, bra grej. Bra grej. Är det klart vad den tjänst skulle heta? Area Chica heter det. Det betyder arga kycklingen, tänker jag på. Det betyder målområde på spanska. Okej. Okay. Det är lite märkligt namn, men jag tycker det är coolt. Area Chicken. Chica, just det. Sorry. Hur många språk kan du? Jag är bara bra på franska och engelska och svenska. Jag kan lite tyska. Alltså klarar mig på danska och sådär såklart. Men det är, jag har inte så många språk. Spanska kan jag inte liksom. Hur blev du bra på franska? Det började liksom när jag var jävligt ung och åkte ner, var trött på Sverige eller ville härifrån och åkte ner och pluggade egentligen i södra Frankrike. Men det slutade ju mest med att jag höll på att spela musik med massa olika band och tyckte att det var så härligt där. Och jag kände mig också liksom direkt mer hemma i Frankrike. Och då, i och med att jag kom in i så mycket sköna sammanhang, så lärde jag mig liksom franska ganska snabbt och ganska bra. Däremot så märkte jag ju sen när jag kom hem till Sverige och skulle börja jobba på universitetet och på franska institutionen, att jag hade en ganska vulgär franska liksom. Det visste inte jag, men jag hade liksom lärt mig franska och så här gypsies i södra Frankrike som spelar rock and roll och sköt heroin typ, så det var liksom så min franska var ganska så där smutsig, så jag fick börja om lite och lära mig en vuxen franska. Men alltså, du, det här var efter gymnasiet precis va? Du drog. Då drog du dit ner och hängde och du spelade rockband, och det låter ju som nu för en lekman är det där, det låter ju som att du
hängde en massa fransmän och ganska mycket fransyskor, och sen så knarkade du hela dagen. Alltså jag och spelade rockband. Ja, nej men visst, det var en del droger för mig också, men jag kunde ju inte hålla deras tempo alltså. Och, nej, alltså de var helt gränslösa, och det var också det som gjorde att jag kände att jag var tvungen att dra tillbaka till slut, för att alltså jag hade någon situation där jag liksom hade jag inte visste hur länge sedan det var. Alltså det var ju också, det var en väldigt kort period, men jag spelade med något band här som var ganska stora och fick liksom allting levererat till studion då, som låg i någon så här sten, gammal stengård liksom, jättevackert utanför Nim. Och då kom det liksom, ja men, brudar och droger och sprit och mat och så där, kom ju dit. Och så märkte jag, vaknade någon morgon där i studion och kände att liksom, när fan var jag ute senast? Det var ju också, den låg liksom i källar. Själva studion låg i källaren, så jag bara kände, jag vet inte vilken dag det är, jag vet inte när jag sist var ute i dagsljuset liksom. Och då fick jag panik och kände, det här är inte mitt liv. Jag kan inte leva det här. Så jag, då gick jag bara ut därifrån och gick liksom till stationen och plankade på tåget hem liksom, till Stockholm igen. Om man drar tillbaka lite grann, jag har ju läst din bok också i fem akter. Mm. Och det var ju, den var ju också väldigt bjussig, detaljrik. Och jättebra bok. Jag rekommenderar verkligen alla att läsa den. Man får ju en, du berättar ju verkligen om ditt liv och allt som du har varit med om på ett väldigt så här öppet sätt, som är vad livet är. Livet går ju upp och ner, och man kan göra någon glad, man kan såra någon. Mm. Det känner ju alla igen sig. Mm. Och jag vet inte, men jag tror att jag har kanske sårat mer än vad jag har gjort folk glada, om jag ska vara ärlig. Och det var väl också det jag tänkte när jag skrev, att det ska inte jag försöka dölja, eller jag ska inte spela finare än vad jag är liksom. Och det var rätt skönt när jag väl bestämde mig för att det får vara så fult som det har varit liksom. Då var det någon, det kändes som någon slags befrielse att skriva. Måste vara någon sten, många sten som släpptes då, kan jag tänka mig. Ja, på ett sätt så kändes det så. Att det är skönt att slänga upp alla korten på bordet på något sätt, för att då har du ingenting att dölja längre. Alltså det kan vara rätt jobbigt att gå runt i livet och känna att man har mörka hemligheter som ingen får luska fram. Liksom. Vad hade du för sak, eller en, två saker som du hade mest ångest över när du släppte den, och som du kanske funderade på några gånger, att ska jag inte bara plocka bort det här kanske? De situationer, framförallt när jag liksom skilde mig och sådär, och där liksom barnen hamnar i kläm sådär tydligt. Det finns ju några sådana som jag beskrivit i boken. De kändes, det kändes liksom lockande att stryka dem. För det är sådär, jag kan knappt tänka på de situationerna, alltså bara nu, utan att bli helt kall inuti liksom. Och de skuldkänslorna är, när man känner att man inte har varit tillräckligt bra förälder liksom, då det är ganska, det finns ju starka impulser att liksom försöka släta över det, eller glömma bort det, eller liksom låtsas att det var bättre än vad det var sådär. Men så när det är scener där barnen liksom inte har fått det de behövde, de var svåra, där fick jag tvinga mig liksom att vara ärlig på något sätt, för det är så mycket skuldkänslor som sagt. Kan du berätta någon av dem? Ja, men när det sista som hände liksom innan vi skilde oss då hade vi hållit på liksom och grälat en hel natt egentligen, och min son hade liksom vaknat men inte vågade gå ut ur sitt pojkrum då, för att han tyckte det lät så jävla
hotfullt där ute. Och när vi märkte det då till slut, liksom att han, ja, men att det hade skrämt honom så mycket, då, det var liksom då vi insåg att okej, nu räcker det, nu, det här kan inte vi leva längre. Och då skilde vi oss till slut då. Så att, och det är en sån situation som är knappt knappt orkar tänka på liksom. Men jag tvingar mig att göra det, och jag, liksom, jag har också tvingat mig att prata med min son om det jättemycket liksom, eller hela den tiden. Och sen så kände jag mig så, efter min skilsmässa, så kände jag mig så otroligt olycklig också. Och då bodde min son med mig i princip på heltid. Och han gick liksom 6 års verksamhet och en så här känslig ålder också. Och jag var liksom för ledsen för att vara bra pappa. Så jag har liksom enorma skuldkänslor för hela den perioden i hans liv egentligen. Sen gjorde jag ändå mitt bästa, och jag menar han klarade sig ju hur bra som helst. Han är ju världens starkaste, vackraste människa liksom nu. Som tur är liksom. Men jag är inte stolt över att jag var så svag under den perioden. Mm. Jag har hört det också när jag pratade i andra intervjuer, och de också när de läser boken, att skilsmässan med Naomi var ju en väldigt liksom, tuff tid. Och det är väl det var så tufft också att göra det. Det blev sånt pådrag från media också liksom, och vi hade just det där, och de gick på era barn och... Ja visst, vi hade fotografer i trappuppgången och de var på mina barn på skolgården och sådär liksom. Så att jag, och samtidigt som jag inte mådde så bra själv liksom. Så att, och då kände jag till slut nu jag måste härifrån, för att jag kommer göra något dumt liksom. Jag höll på att klippa till en fotograf till exempel som skulle smygfota mig och ungarna när vi skulle gå till skolan då. Och då kände jag, fan det här går inte, vi måste flytta. Och då flyttade vi ut på landet ett tag. Och det var nog bra liksom. Men sen blev det också tråkigt, så att vi flyttade tillbaka ganska snabbt. Den sekvensen där när du var nära och klippa till den fotografen, vad var det som skedde då för någonting? Ja, men då vi kommer ut lite stressade sådär på morgonen. Jag kommer med barnen och lite sena sådär, jag ska lämna först min son ner på på Söder på hans skola då, och sen vidare till Vasastan och lämna dottern på hennes skola. Och då så är det en fotograf i trappen som börjar liksom plåta när vi liksom är på väg ner för trappen där. Och jag säger åt honom liksom att det där gör du inte om, för då jävlar krossar jag okbenet på det liksom. För att jag sa någonting väldigt, jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men jag hotade honom liksom väldigt så där aggressivt. Och mina barn, de blev ju rädda liksom, inte för den där kameran utan för min reaktion. För att jag betedde mig som att vi var i krig på något sätt, för jag kände det så. Men jag försökte ju skydda dem från det liksom. Jag tog så här omvägar med min son när vi skulle gå till hans skola för att han inte skulle se löpsedlar och sådär. Men då när jag började vråla på den där fotografen, då blev de liksom, såg jag på dem att de blev rädda för mig. Och det fick jag sån jävla ångest för. Så då kände jag, okej, det här går inte längre. Nu måste vi byta miljö. För att de är värda mer än att leva i det här kriget liksom. Eller krigstillståndet som det blev till slut. Vilket jävla helvete alltså. Mm. Nej, det var smutsigt. Men å andra sidan så klarade de det så bra liksom. Är så otroligt starka människor.
Ja, ja, jag tror faktiskt det är också så här att kollar man på alltså många som mår bra och det har gått bra, så är det ju också, man måste, livet är fullt av motgångar. Mm. Och växer man upp till man är 20 och inte åker på en enda motgång eller fått se olika typer av kulturer eller människor eller någonting, då kommer man mötas av livet med en stor jäkla smäll. Mm. Så att jag inte... Man skriver ju också sin egen historia. Alltså lite grann vad man... Även om det har skett grejer, så finns det ju många olika sätt man kan komma ur dem eller se på dem. Mm. Så jag är inte... Alltså jag tror faktiskt inte längre att det är kanske det bästa för alla att ha en helt perfekt uppväxt. Nej, jag tror att det ligger någonting i det. Jag tror inte också det här med föräldraskap. Jag vet att du har också väldigt så här... verkar fortfarande ha ett väldigt dåligt samvete över flera bitar i din faders roll. Mm. Men det är inte, och jag förstår att du har det, men det som, men jag tror inte att det är helt säkert att det där har påverkat dem i slutändan negativt. Nej. Jag tror att du kan ha rätt i det, för att det märks ju också på psykisk ohälsa så där nu, att det är nog det är svårt att komma ut i livet, i vuxenlivet, om du inte har åkt på några smällar liksom som barn eller under uppväxten. För det är ju trots allt ganska hårt att vara vuxen när man väl ska ut och försörja sig och göra karriär och så vidare. Och jag tror faktiskt att det kan vara, det kanske låter som att jag försöker komma undan liksom, och skylla ifrån mig. Men det, jag tror att du har rätt. Det är farligt att inte ha åkt på några motgångar innan det är dags att börja försörja sig själv. Mm. Och hur var relationen till dina föräldrar? Alltså jag växte upp med min farsa. Mina föräldrar skilde sig när jag var jätteliten. Och jag blev kvar med min pappa då. Och hade ganska... lite kontakt med min mamma. Och min pappa mådde jävligt dåligt efter den skilsmässan då och var inte speciellt närvarande. Men däremot så, och jag växte upp inför Vallentuna i hyreshusen där liksom, och det var mycket finnar, italienare och jugoslaver så här. Ganska mycket stök liksom på gården och innanför dörrarna. Så jag kände nog att för hos mig var det i alla fall lugnt. Va? Det, okay, att inte man, det var ingen som ropade in till middag och sådär. Men jag åkte inte på stryk och jag hade också otroligt mycket frihet. Jag fick göra vad jag ville. Liksom. Så att, jag tycker fortfarande att min uppväxt var jävligt bra. Liksom. Även om det kanske inte ser ut så på pappret. Med en frånvarande mamma och en pappa som kanske inte skulle få alla rätt liksom, om man hade en faderskapstävling. Du har ju sagt det flera gånger att, att du kände dig inte vald av din pappa men bortvald av din mamma. Mm. Absolut, men det är nog mer så jag tänker på i efterhand. Det var ingenting som jag gick liksom och tänkte på när jag var barn. Utan jag tror att... Jag tror inte att jag liksom förstod riktigt hur mycket jag saknade min mamma när jag växte upp. Det har liksom kommit senare. Träffar du inte henne alls, eller? Jo då, det var väl, det skulle väl vara... varannan helg eller så där skulle jag väl vara där liksom. Och hon hade då hon din syster, va? Ja, precis. Hon hade min lilla syster som var helt nyfödd när de skilde sig då. Så då blev det att dina föräldrar tog typ ett barn var? Ja. Och det var ju 70-tal och det var nog lite mer jag tror inte hela den här grejen med att jag tror mina föräldrar tänkte så här, men det räcker nog med en förälder och då är det väl praktiskt att pappan har grabben och mamman har dottern och
Och så behöver det inte vara så mycket mer med det. Och det var nog ganska mycket så på den tiden att man inte riktigt förstod hur, alltså allt det här med anknytning och vad barn behöver från sina föräldrar, jag tror inte de var så medvetna om det. Så jag tror mer att de löste det så praktiskt de kunde. Ja, makes sense. Ja. Alltså, ja. Ja, okej. Okay. Och vad, hur påverkat dig då? Du sagt att din pappa ändå var frånvarande. Det kändes inte som att du hade den här tryggheten i uppväxten. Nej, men samtidigt så lärde jag mig väldigt tidigt att klara mig själv. Liksom. Jag blev självgående som väldigt liten. Liksom. Jag tvättade mina egna kläder och liksom gjorde min egen matsäck om det var utflykt på dagis. Alltså, såna där saker. Och det... på gott och ont såklart, men det tycker jag fortfarande att det är mest en fördel, alltså, och jag kände det också när jag växte upp, att jag tyckte lite synd om mina polare som inte kunde laga mat och tvätta och bädda sängen liksom. För att jag vet inte, jag kände mig ganska stark ändå som barn, tror jag. Men när kände du då och kom på att du skulle bli en teaterapa? Det, alltså konkret så gjorde jag inte det förrän jag råkade mer eller mindre komma in först på Kalle Flygare och sen så halkade jag in på scenskolan också första gången jag sökte. Där är ju typ, var det 1200 sökande? Jag tror när jag sökte tror jag att det var 1200 och 10 platser då. Så jag hade, det är ju helt otroligt. Ja. Alltså det är ju otroligt. Jag har hört liksom rykten om uttagningarna och hur svårt det är, men det är verkligen otroligt svårt. Mm. Ja visst, och alla som jag sökte med, så de hade ju sökt, eller de flesta hade ju sökt massor med gånger liksom, både i Stockholm, Göteborg, Malmö, Luleå kom ju sen också. Så att och jag fattade liksom inte riktigt hur stort det var. Och vilket flyt jag hade som kom in första försöket. Men det kanske var till min fördel på något sätt, att jag inte hade så himla stor respekt för det som mina kompisar hade. Berätta om just den grejen då med scenskolan i Göteborg. Nej, men grejen var så, jag gick då på Kalle Flygare i Stockholm bara sådär för att jag inte hade något att göra. Och då var jag tillsammans med någon tjej som hade, men du borde prova att bli skådespelare. Jag bara, legal. Det lät helt främmande för mig, men jag sökte i alla fall och så kom jag in på Kalle Flygare, vilket det gjorde ju alla på Kalle Flygare, men det fattade inte jag. Jag kände mig så här utvald liksom. Och jag tänkte, ja men då måste jag gå här. Och sen så höll ju de då, mina klasskamrater på Kalle Flygare, alla höll på och sökte någonting som de kallade för scenskolan. Jag visste inte vad det var ens. Och de åkte runt i gäng så där, hyrde bil och åkte ner och sökte Göteborg tillsammans och Malmö tillsammans och sådär. Och då så sa de, nu är det antagningar till Göteborg liksom. Så nu måste du hänga med ner och söka Göteborg. Och jag bara, vadå söka? Då skulle man liksom förbereda någon text själv första gången och någon sång sådär. och jag valde någon text av Strindberg och förberedde någon sång liksom. Och var inte alls beredd på hur jävla nervös jag skulle bli när jag väl stod där framför den här juryn liksom, och gjorde min grej. Så när de bad mig att sjunga min sång då, jag hade tagit någon jätteenkel så här Cornelis visa, men jag blir så jävla nervös, det bara drabbar mig som en slägga liksom. Och det här är sant, jag sjunger alltså hela den här sången på en och samma ton, för jag kan inte, alltså jag är så låst. Så jag bara från ökar och loge, hörsdrag, spel och bas och fullmål. Alltså, jag sjunger hela jävla Fredrik Åkare på samma ton. Och så här knallröd i ansiktet. Och sen när jag är klar så väntar jag inte ens på att de ska säga tack eller någonting. Jag bara vänder mig om och går och tänker, det här är kört. Men av någon märklig anledning så tog de vidare mig till nästa prov ändå. Och då började jag fatta lite mer vad det handlade om. Så då gick det ganska bra. Sen var det ju alltså 4 olika prov. Och på slutet jobbade man ju där med lärarna och sådär.
när det var hälften, eller liksom, ja, hälften skulle bort då till slut. Så då var det någon slags workshop-veckor där man liksom fick jobba med lärarna och sina blivande kamrater. Men vad var det mer för grejer? Var det typ att man skulle börja med en sång, börja där? Vad var det mer för saker som de kollade på? Nej, men sen andra provet, då skickade de en text. Då var det, de valde en text som man skulle förbereda. Och jag fick Romeo då. Det är därför jag döpt min bok till Romeo också. Men och då började de jobba med en liksom, och säga lite sådär, okej, okay, men det var fint, men nu skulle vi vilja att du gör mer så här och så här. Och de tyckte att jag skulle vara barnsligare liksom, att det här skulle vara en ungdomskärlek liksom, att han är besatt som en, som ett barn liksom. Så då fick jag hålla på och jobba med den där texten rätt mycket. Och sen så när de tog vidare till tredje provet, då är det konkret så att man är med på så här, ja, men gympalektion och tallektion och sånglektion och scenframställning, så jag jobbar med lärarna. Och då var det en hel vecka. Tuff uttagning. Ja, verkligen. Och jag var så färsk också. Jag hade liksom inte, kunde inte koderna. Jag visste inte vad hela terminologin och allting. Jag var helt så där, ja, men borta alltså. Och kände mig jävligt dum hela tiden, för jag fattade inte vad de menade. Och du vet, de hade så här, alla hade så här svarta plyschbyxor och jag hade någon Adidas overall liksom, och kände mig bara helt du vet, helt fel. Men sen har jag tänkt att det kanske var det som gjorde att jag kom in också, att de kände att det där, att jag var någonting som, ja, inte som alla andra liksom. Nej, men på något sätt så är det så här att liksom allt det du har gjort, och på något sätt så, jag ser ju inte, men jag tänker på alla de som söker dit. Inte för att jag har träffat dem, men jag ser ju inte dig som den här personen en av tio att komma in. Nej. Jag ser att du är lite för jag är ju för hård kanske, för tuff. Att du är inte den här den som jag tänker, den här supermässiga konstnären. Nej. Som är den här riktiga ybernörden. Nej. Och ja, du känns mer som en Nej, men jag håller med dig, och det var ju min fördom också mot hela teatervärlden. Alltså jag kommer ihåg när jag gick på gymnasiet till exempel, alltså det fanns ju inga man föraktade mer än de här teatergruppen liksom. Det var ju alltså, de ville man ju inte hänga med, absolut inte. Men sen så blev jag ju liksom besatt av själva jobbet alltså ganska fort. Och jag hade ett par pedagoger också som jag tyckte var så otroligt spännande människor, och jag kände att jag lärde mig så mycket om mig själv och om människans psyke och livet på något sätt. Så att ganska snabbt när jag kom in på scenskolan så blev jag helt besatt av skådespeleri, och det är jag väl fortfarande egentligen, men jag är nog lite, då blev jag också väldigt så här, ja, men extremist nästan på ett sätt. Alltså det var, man skulle leva, alltså skådespelare var ingen jobb, det var liksom ett liv, en livsstil, och man skulle minsann ha levt allting som man skulle spela och, alltså sådär. Ganska barnsligt då. Men jag tror att jag behövde ta det på det allvaret för att våga, för jag tyckte ju att det var jävligt läskigt alltså. Och hur funkar det där livet då? Att man ska liksom leva det fullt ut. Är det så här att ni kunde ha någonting och att du kunde känna så här att nej, men nu ska jag liksom tänka som den här personen eller vara den här personen, eller att du kunde störa dig på folk som behandlar dig som den gamla Ola, för att du känner att du är någon annan just nu och vill inte bli störd i ditt verk, ditt egna verk du har i huvudet? Ja, men kanske lite så. Alltså jag bytt, men så har jag egentligen gjort tyvärr genom hela livet, att jag har, när jag har bytt sammanhang eller bytt liv så där, då har jag lämnat
mina gamla relationer och sånt bakom mig liksom och klippt med det mer eller mindre. Och sen nu är jag nya Ola. Nu är jag skådespelare Ola liksom. Och tappat kontakt med massa vänner och även familj och sådär, för att jag har varit så pass självupptagen att jag har liksom bara koncentrerat mig på att skapa mig själv, eller återuppfinna mig själv liksom. Och det inser jag nu att det var svagt och barnsligt, men då tyckte jag tvärtom, då föraktade jag skådespelare som ja, men som inte tog det på samma allvar. Men nu har jag insett att det där allvar, alltså när det blir så där allvarligt och distanslöst på något sätt, så blir det inte så jävla bra heller, tyvärr. Men berätta, hur fungerade egot där? Vad var det du gjorde för någonting? Vad var det som förstörde för dig själv? Nej, men för det första, det är så otroligt lyxigt att gå scenskolan, för att du har 4 år heltid där du bara får jobba med dig själv. Alltså det är ju, och liksom det är en av Sveriges dyraste utbildningar överhuvudtaget, och så får du gå där och liksom pilla med dig själv i 4 år, och det är ju, det är jävligt spännande, men det är också lätt att det blir självupptaget, alltså sådär. Och jag, eftersom jag alltid har varit en sån människa som liksom så här, allt eller inget på något sätt, då skulle jag vara liksom, jag skulle för det första bli bäst, vad det nu är liksom. Det går inte att vara bäst i skådespeleri på något sätt, utan det är bara en illusion. Men jag skulle också vara seriösast och liksom, så fort det var någon som, nej men du vet, jag började praktisera på Backa teatern ganska tidigt där och började jobba också innan jag hade gått ut skolan, och så var det någon som, nej men jag måste gå lite tidigare för jag ska hämta barnen till exempel, vilket jag nu idag tycker är helt rimligt såklart. Alltså det är svårt att få ihop liksom småbarns tid och jobb överhuvudtaget, så nu skulle jag inte döma det överhuvudtaget, men då blev jag så enormt föraktfull och liksom, ja, men antingen får du vara skådespelare eller så får du vara förälder, bestäm dig liksom. Så det är väldigt liksom kategoriskt och hårt och inskränkt och självupptaget och sådär. Men jag kanske behövde det för att kunna göra min grej. Vad för saker har du lärt dig om, liksom, lärt dig av skådespeleriet som du har använt dig av och skulle kunna, till de som lyssnar eller tittar nu, skulle kunna lära ut till dem? Alltså om sig själv eller om situationer, om känslor, om att ta hand om någon som är, att bemöta sin egen ilska eller hat eller... Alltså det som jag tycker är mest spännande med skådespeleri är ju att det blir så tydligt att man väljer en roll, alltså en karaktär. Den skapar, som skådespelare så skapar man ju den medvetet liksom. Man bestämmer, okej, hur, vad har den här killen för bakgrund, varför rör han sig på det här sättet, varför pratar han som han gör och sådär. Allt det där gör man ju medvetna val i som skådespelare, men grejen är att i livet också så väljer vi roller eller får dem påklistrade liksom, i familjen, på jobbet, i kärleksrelationer, i vänskapsrelationer. Alltså vi har ju olika roller ändå. Och ofta så är man ju så... Det känns som att de där rollerna liksom är självklara. Som att de kommer från Gud Fader själv. Liksom, att det, vi ifrågasätter dem inte ofta. Och det har jag liksom lärt mig nu då, i livet, att det är värt att göra lite medvetna val i livet också till vilken roll du får då. För att den kan du faktiskt skapa och påverka om du är medveten om det
egentligen i varje rum du går in i så väljer du ju en roll, alltså att spela en roll. Och då kan man lika gärna lägga lite energi på att medvetandegöra den processen, så behöver det inte heller bli som det har blivit för mig, att jag ofta liksom känner att jag har fått fel roll så här, i branschen. Och alltså när jag blev någon slags bad boy i liksom teaterbranschen i Sverige, så kände jag att det kändes aldrig bekvämt liksom. Det var inte jag, men ändå så hade jag liksom skapat den rollen åt mig själv, fast jag hade bara inte varit medveten om hur och när och varför. Och vad har du för tips där då? Att man ska, och vilka typer av roller kan man välja på? Nej, men för mig var när jag kom liksom som nykläckt skådespelare till Dramaten första gången, då jag blev så jävla rädd, liksom jag kände mig så hotad i den, för det är ju bättre nu, men då var jag väldigt sådär macho liksom, hård. I alla fall bland grabbarna så skulle man sättas på plats och man skulle liksom veta att man inte var någonting värd och alltså sådär. Och det skrämde mig, och då blev min reaktion på det att liksom skrämmas tillbaka, för att jag inte orkade vara hackkyckling liksom, som det kändes då. Och det jag tänkte liksom inte på vad jag gjorde då, och jag visste inte vad priset för det skulle bli. För sen gick det ju ganska snabbt då, så var jag någon som många var rätt rädda för att jobba med liksom. Och det har aldrig varit, tror jag, läskigt att jobba med mig egentligen. Men jag märkte ju att det var ganska många som tyckte det, eller trodde det, eller hade den bilden av mig. Och den hade jag skapat själv på några dagar min första vecka på Dramaten, bara för att jag själv ville sätta mig i någon slags respekt, för att jag blev skraj när andra försökte trycka ner mig liksom. Nu kunde du typ skälla ut dem när du märkte att det kom tendenser på det. Ja. Eller höja rösten till andra. Ja, visst, och till och med så kunde det bli fysiskt till och med. Så du kunde bara slå på någon, eller? Nej, men alltså det var någon som försökte slå på mig, och då slog jag tillbaka liksom. Vadå, är det så på Dramaten? Det var så då liksom. Det här var, jag vill inte säga vem det var, men han var ju packad då så där, och så jag repade på lilla scen, och då går man liksom genom den här restaurangen Frippes som ligger där, och då satt ju den här gubben tillsammans med ett gäng, och de var redan ganska fulla då. Och då från ingenstans, vi hade inte ens hälsat han, så skulle han nita mig när jag gick förbi bordet där. Som tur var så var han ju packad, så jag såg den där högerkroken komma från Norrköping, så jag kunde ducka, och så fick han en smäll i magen då, så han satte sig på arslet där. Men ändå snällt då, att dra den i magen istället för att dra den i ansiktet. Ja visst, men på den nivån var det faktiskt liksom på Dramaten då. Det var jävla djungel alltså. Ja, det var inte snyggt alltså. Som tur är så är det mycket bättre nu, men i alla fall så kände jag mig hotad av det där, och valde liksom att spela tuffare än vad jag var. Och då fick jag en roll som jag inte kände mig bekväm i liksom. Och sen när man väl, det är ju också det med media och liksom, när man lever som offentlig roll, eller vad man ska säga, så vill ju också media sätta en etikett på det liksom. Och de tjänar ju på att typecasta sina karaktärer i olika roller, och då kan man, de är inte med på att man säger, vänta, hej, förlåt, det där blev fel, jag är egentligen snäll liksom. Men däremot när jag sen flyttade till Frankrike och började jobba där, så hade liksom inte, de hade ingen bild av mig där, så då fick jag liksom chansen att skapa en ny roll åt mig som, och då var jag jättenoga med att liksom skapa en roll som inte alls var hotfull eller farlig, utan tvärtom så där. Jag var lugn, trygg viking liksom, med hög arbetsmoral och ofarlig så där. Och det var så jävla skönt att bli bemött på det sättet, att slippa det här bemötandet som jag hade fått i Sverige ganska länge liksom, som att jag var problembarn liksom, eller rebell utan anledning sådär. Så att
då började jag faktiskt tänka medvetet på det här med roller. Och inte bara jobbet utan också i livet. Ja, verkligen, för det är ju samma sak som du säger, att väldigt ofta är det nog att man själv skapar sin egen roll, fast det är inte riktigt medvetet och kanske inte riktigt det man vill. Mm. Man brukar säga det, vi säger att man tar in någon ny som första dagen kommer den personen sent, säger halvtimme sent. Mm. Den kommer ju ha kvar just det varumärket ganska länge, att den personen kommer sent, fast den kommer tid resten av alla dagar. Ja. Och kanske då bemötas med någon som slarvig och alltså i folks tankar. Det kanske tar 4-5 månader innan man att tvätta bort det där. Om man ens tvättar bort det på 4-5 månader, alltså det kan vara kört redan första dagen. Om du skulle få sätta en karaktär, bara kul att höra på. Mm. Skulle du kunna sätta en karaktär som är en loser karaktär och förklara den personen, namnge den, och sen gör du samma sak med en karaktär som är bredvid, som är den här vinnarkaraktären i samhället. Mm. Bestäm ett namn på varsin karaktär och förklara dem. Mm. Hur deras liv är, eller vad de äter, bara så här som en... Ja, okej. Okay. Den första heter Hasse, jag är från Hökarängen och pratar väldigt, väldigt mycket. Han lyssnar aldrig. Det finns liksom, han är så stressad för att visa att han duger, så att han bryr sig inte om att lyssna överhuvudtaget, utan käften går hela tiden. Alltså det viktigaste är liksom att han hörs mycket mer än vad han menar egentligen. Han menar liksom ingenting. Han fäster aldrig blicken någonstans. Det är liksom han flackar med blicken, han rör sig spattigt liksom. Man skulle kunna tro att han är liksom tjackpundare, men det är han inte. Alltså det är bara hans loser-mentalitet som gör att han inte har någon... Han är inte förankrad liksom. Han har ingen jord. Han har ju knappt kontakt med golvet. Han studsar lite över så här och lyssnar inte på någon annan. Och paradoxen då, om vi skulle säga... Det här är en kille som heter... Alex, säger vi. Just du, ta mitt namn. Nej, okay, nej, men han heter Vincent. Han kommer från norr om stan och har all tid i världen. Han är aldrig sen, men han går aldrig snabbt. Liksom. Han går sitt eget tempo. Han tänker efter innan han pratar och han är jättebra på att lyssna på dem han möter. Och han har sitt eget space liksom. Han är helt hur trygg som helst i det. Han behöver inte hålla på och försöka imponera med sitt intellekt eller sin fysik eller någonting. Han är trygg i att han är smart och tillräckligt snygg liksom, tillräckligt vältränad och så där. Och det som blir så tydligt när man möter de här båda två är att Vincent, han har liksom sin egen rytm, sitt eget tempo och sin egen timing, vilket gör att han blir väldigt bra på att lyssna. För det är egentligen det är en paradox egentligen, men det är precis som du, det som gör, jag tror att den största anledningen till att du är så bra på det du gör, det är att du är så jävla bra på att lyssna. Och det blir väldigt starkt liksom. Och det blir hög status. Medan Hasse från Hökarängen, han försöker hela tiden visa hur bra han är. Genom att liksom snacka och marknadsföra sig själv hela tiden. Och det blir väldigt svagt liksom. Det blir låg status. Så att just mellan de här två karaktärerna då, som vi tog nu, så är det själva det aktiva lyssnandet som är Vincents liksom starkaste vapen i livet och i relationer. På jobbet, i kärleksrelationer, i vänskapsrelationer. Och medan ingen jävel orkar med Hasse och ingen vill jobba med honom, och han blir ganska ensam och olycklig. Mm. Och så krökar han ner sig och så blir det... Med ond spiral av allting. Ja. Spännande att höra på. Väldigt intressant. Jag tänkte så här när du skulle förklara att du skulle måla upp dem på sätt som jag hade gjort, men det är så mycket intressantare
med det sättet som du har, att du går in på det detalj på ett annat sätt än vad jag själv hade gjort. Ja, men nu tog jag bara på volley här, men jag har suttit och tänkt på medan vi har pratat att du har en talang, alltså ditt lyssnande som är liksom aktivt men väldigt lugnt på något sätt, gör att det blir väldigt lätt att prata med dig. Och det tror jag också gör, alltså att du har sån enorm framgång med den här podden, tror jag har med ditt lyssnande att göra. Så det kanske var därför jag halkade in på det nu när jag tog de här karaktärerna. Ja, tack. Och kul att du har tänkt på det. Mm. Det är ju det som jag har hört också från flera stycken som har varit med. För det är också det som är den viktigaste egenskapen som skådespelare. Det tror man ju inte när man är liksom ung och hungrig eller sådär, när man är fortfarande komplexstyrd, då tror man att man måste visa så mycket liksom, att man ska visa att man har en bra replik och att man har schyssta moves och att man är snygg och sådär. Men sen så märker man ju att själva talangen, det är att lyssna. Det är också så man egentligen på scen till exempel får fokus. Det obegåvade skådespelare, de tror att de ska ta fokus genom att ställa sig längst fram på scenen och säga titta på mig, titta på mig, titta på mig. Medan den man tittar på, det är den som lyssnar på den andra liksom. Ofta. Det är mycket smartare och mer spännande sätt att ta plats, fokus och bygga status också, när det handlar om skådespeleri åtminstone. Men om man går tillbaka till, för jag tycker att det är väldigt intressant, för att du har erfarenheten av att vara en typ av verkligen veta vad människor tänker, känner, vad kameleonten i rummen på scen ändrar karaktär, ändrar allting. Vad är lyssnandet gör och varför är det så viktigt? För jag tror att det här är någonting som man också alla kan använda på olika sätt. Mm. Så att, hur människan fungerar. Mm. Alltså det, om du behöver någonting av en människa, så är när den människan känner sig sedd och lyssnad på, då kan du egentligen, då får du vad som helst. Alltså det är om man vill vara elak så kan man ju säga liksom kalla det manipulation. Och så kan man ju använda det också. Så i till exempel liksom kärlek eller ja, eller karriär och så också. Men i skådespeleri där utgår man alltid från så här, vad vill jag med den här personen i den här scenen? Vad behöver jag ha av Alex här nu liksom i den här situationen? Och då så är det så att om jag oftast, det kan ju vara, om det beror på situation, om man har en gisslantagning eller någonting och man har sin Glock där och så vidare, då kan man ju hota sig till saker från den som man behöver ha. Då kan man använda de medlen, men oftast i livet så är det ju det absolut smartaste är, om jag behöver någonting av dig så är det bästa jag kan göra att se dig och lyssna på dig. För då tycker du om att vara med mig och du tycker om den du blir med mig. Mm. Och det är så mycket värt, så då är du beredd att ge mig nästan vad som helst. Alltså om man gör det tillräckligt bra. Och det behöver inte vara något destruktivt i det eller elakt, utan det är ju win-win också. Så om du mår bra så mår jag bra oftast. Det är också det att, liksom att till exempel om man ska pitcha någonting eller så, så det är man ju med om mycket som i min bransch, då man har ett manus som man vill pitcha in och sådär. Det är så lätt att man trycker på för mycket och ska liksom hypa sin produkt så att den liksom, alltså att alla ska fatta hur bra det här är just liksom. Medan det oftast är bättre att liksom hitta ganska snabbt ett sätt där man får lyssna på dem som man behöver som köpare eller vad det nu är, för att liksom
lokalisera problemet som de har, och sen så kan jag säga, jag vet vad, men jag har lösning på ditt problem. Och det är samma sak som om man ska sitta i en sån här podd till exempel. Ofta så är det, det hörs liksom när folk har förberett ett CV som de tänker dra, eller alltså för, liksom tänkt för mycket och håller sig i den historien som, den här vill jag ha fram, så här vill jag, det här vill jag ha sagt nu i framgångspodden och sådär. Då blir det ganska tråkigt att lyssna på och oattraktivt liksom. Lyssnandet är starkt vapen. Mm. Och öppenheten liksom, att låta samtalet eller relationen liksom ta sin egen väg, att vara så pass öppen och trygg i det, så att ja, men vi behöver inte prata om det, vi kan prata om det här om det är mer intressant för dig liksom. Det tycker jag gäller liksom även kärleksrelationer och sex och allt. Alltså det är så här, det är oftast bättre att lyssna än att försöka prestera så himla bra, för det blir inte så sexigt. Och jag antar att du också har du använt lyssnandet väldigt tidigt, för att det är också, när jag läste din bok så har du har haft också, det känns ju som att du har ett vapen att kunna få det du vill. Mm. Men du har ju en motståndare i det, är att du konstant vill ha saker hela tiden. Mm. Och att de sakerna går emot de sakerna du har. Ja, det kanske stämmer. Jag har inte tänkt så riktigt, men det ligger ju någonting i det. Och jag vet ju till exempel då när jag liksom började synas på film och i TV så där, så blev det ju, alltså man fick en helt annan position i förhållande till kvinnor till exempel. Alltså det blev ju otroligt mycket lättare att ragga upp en tjej helt enkelt, om man ska ta något klarspråk. Och den positionen hade jag lite svårt att hantera, för att jag var liksom, ja men som du sa, jag ville ha så mycket liksom, så hett på något sätt, att när det blev så där enkelt så hade jag liksom svårt att inte missbruka det på något sätt. Och hur har det varit då? Alltså hur har det varit, har folk hört av sig till dig? Det här är ju innan Instagram och alla de här tiderna, men skickade folk brev till dig? Vad gjorde folk? Kom alltid, om du gick ut på krogen, var det alltid liksom en ton med tjejer runt omkring dig? Det var ju lite, alltså det är lite olika perioder, men men periodvis så var det väl så att hela tiden kom fram vackra kvinnor, och om man var på krogen till exempel. Det var så är det absolut inte nu, men några perioder så har det varit så. Och det har gjort mig så, alltså jag har känt mig så jävla bekräftad av det, så att det nästan blev som en drog liksom ett tag, innan jag fattat att det bara är luft liksom. Men jag är fortfarande så att nu till exempel senaste halvåret så har jag haft en helt galen stalker efter mig liksom. Men och det har blivit en mardröm, alltså helt galet. Men samtidigt så jag gick ju med på att träffa henne första gången själv liksom, för att hon kontaktade mig liksom på Instagram, och jag gick och tog ett glas vin med henne för att hon var snygg och jag kände mig bekräftad av det och sådär. Och sen dess har det blivit en mardröm och så. Men hur då? Det började liksom bara som en oskyldig dejt, och sen så redan på andra dejten så förstod jag väl att hon var en knäppis. Och då försökte jag liksom avsluta det där, men det var inte hon med på. Utan alltså det är liksom riktig galenskap liksom, som pågått ända sen i augusti, slutet av augusti, med såna
dykt upp och sparkat på dörren och hotat med kniv och mordhotat vänner till mig. Det är helt otroligt. Mordhotat mina vänners barn. Och, ja, det där är något sånt där man knappt ser på film. Nej, alltså det här är värre än film. Det här är liksom värre än kaninkokerskan som man minns från. Ja, men jag har haft typ, jag har ju suttit med många 500 intervjuer. Jag har hört lite stalker grejer, men det här är ju värst jag hört. Mm. Och nu, jag vill inte prata så konkret om det, för nu är det ju polissak av det också då. Men så vi får se vad som händer. Men det har varit, så nu är det också, nu har hon lugnat ner sig då, sen det blev en polisutredning. Så inte, nu är det liksom inget som jag går och oroar mig för, men det har varit en total mardröm alltså. Och det är också skrämmande hur lätt det är, för hon har också kontaktat mitt förlag och producenter som jag jobbar med och sagt liksom, ja, men försökt att förstöra mitt liv på olika sätt. Men alltså hon... Hon har varit uppe hos min exfru också och hotat och... Satan. Ja. Men hon ville att du skulle konvertera till islam. Ja. Det... Och göra henne med barn. Ja, jag skulle lova då att hon var... Hon hade med sig ägglossningstest liksom på andra gången vi skulle ses. Och då skulle jag lova att hon skulle vara med barn innan jul. Det här är augusti då, eller september. Oj. Skulle jag lova henne att hon var med barn innan jul och att vi var gifta innan nyår. Oj. Vad sa du då? Nej, men alltså, påsk, mer rimligt. Det är tajt innan jul. Ja. Jag har en massa grejer, men påsk. Nej, men alltså, det är också mitt problem på något sätt. Att jag fattade ju liksom att hon var galen då. Att det var någonting som verkligen var koko. Men samtidigt så känner jag mig liksom bekräftad av det där på något sätt. Förstår du? Att hon vill så himla mycket med mig så himla snabbt. Ge mig också någon tillfredsställelse, va? Så att jag var inte tillräckligt liksom... Jag avslutade det där på något sätt. Men inte tillräckligt tydligt. Sen vet inte jag i och för sig hur... Det kanske inte hade spelat någon roll hur jag hade gjort. För den här galenskapen som hon har, det är på en nivå som jag aldrig liksom har varit i närheten av. Och jag har ändå mött en del galningar. Men det här är så extremt. Va? Så att det kanske inte spelar någon roll hur jag hade gjort. Men jag minns ju ändå att i allt det där så kände jag mig också bekräftad av att hon direkt ville göra barn, direkt ville gifta sig och sådär. Så att liksom, samtidigt som jag fattar att det är en knäppis så blir jag också liksom lite kåt av det. Alltså, det är någonting som jag måste jobba på liksom, för att alltså, det är någonting i mig som fortfarande tror att så här, äkta kärlek är vildsint eller lite galen liksom. Och det har ingenting med kärlek att göra. Det har liksom ingenting med förälskelse att göra heller. Det är ju någonting som möjligen liksom att det kan vara roligare sex med knäppa människor, men det är inte värt priset ändå. Nej, så är det. Men du, jag måste bara fråga den här frågan som man tänkte på. Jag vet att tänker jag på den under hela den här storyn så tänker jag alla andra på den. Men hade ni sex första dejten? Mm. Det hade ni. Ja, det hade vi. Andra också, eller? Ja, andra också. Det blev så. Det blev så. Det kan bli så. Ja. Ja. Ja, nej, men då är ju så man svarar på den frågan där, för jag tänkte det att när hon säger då att du ska vara med barn innan jul och ska gifta oss och ska gå in i islam och så där. Alltså det är något, det är absolut något sexigt med både en kvinna men en man med så tydliga mål. Och sen så blir det sån konstig kontrast. Det här är en modelltjej då, skitsnygg och liksom festa väldigt mycket. Hon var ju också liksom påtänd båda gångerna vi såg, så märkte jag liksom, men liksom, ja, men blundade för det så där. Alltså, men att en sån där liksom glamourmodell samtidigt vill man ska konvertera till islam och bli med barn.
och gifta sig. Alltså det blir som märklig cocktail också av starka uttryck, så att det liksom jag är lite svag för sånt, och det får jag ju äta upp ibland alltså. Jag älskar din ärlighet ändå, alltså. Älskar den. Men tänkte du någon tanke på att följa den där planen då? Alltså var det så här att vad fan, alltså livet ändå lite kort? Nej. Ja, eller kanske. Nej, det gjorde jag inte. Jag fattade ju direkt att nej. Det är inte för mig. Men däremot så, det är som jag säger då, självkritiskt, alltså när jag försöker se min del i den här mardrömmen, så var jag inte tillräckligt tydlig mot henne direkt när jag fattat att det här är för knappt för mig, det här är kört. Så var jag ändå lite otydlig mot henne i att aldrig mer. För då borde jag direkt ha varit tydlig med, jag kommer aldrig träffa dig mer. Men ja, jag borde ha varit mycket tydligare mot henne direkt när jag fattade att det var kört. Jag måste bara få en till fråga om det. I den här situationen, jag kan tänka mig att den här situationen kan likna många andra situationer som kan vara liknande, fast inte kanske lika extrema. Men den här situationen där du säger så här, det här är fan över gränsen. Riktigt mycket, det är inte lite över gränsen, det är riktigt, riktigt mycket över gränsen. Vad får man då ut av allt helvete runt om? Alltså att mordhota, att komma med kniv, att höra av sig till alla runt om. Vad tror du en sån persons mål är med det? Är det att... Ja. Nej, jag har funderat på det här såklart. Natt och dag sen det började spåra ur så här. Alltså, när jag pratade med min advokat om det här då, när vi liksom... när jag skulle på någon förhör som målsägande där liksom hos polisen, så jag frågade honom det, så hur tror du liksom hon tänker, vad driver henne liksom? Och då sa han, det är Thomas Bodström liksom, så här, Ola, lägg av, försök inte förstå det finns ingen, du kommer aldrig förstå logiken i det här, det är en knäppis, du gör det bara själv en otjänst om du försöker förstå, för den logiken som hon handlar efter, ja visst, den kanske finns i hennes trasiga psyke, men du kommer aldrig fatta. Så att, men det går ändå, jag kan ändå inte låta bli att försöka förstå. Precis som du säger, så jag har funderat på det där i ett halvår nu. Och ibland så känner jag så här, okej, hon kanske bara hade en plan på att bli liksom kändis på något sätt. Så där. Hon tyckte att jag var någon typ av kändis, kanske. Och då om hon kunde vara med mig, så får hon tillgång till det livet som hon tror är något glamoröst ju, vilket det absolut inte är i mitt fall i alla fall, men hon kanske tänkte så, har jag tänkt. Och då sen när jag säger att det får du inte, då finns det ju ett annat sätt att bli kändis, och det är ju att liksom bli att hamna i rättegång med mig eller sådär. Och få, hon kanske tänker sig att hon ska få liksom sympati av allmänheten på något sätt. Men det här, när jag sa det till min advokat återigen, eller när jag drog det med honom, så nej, det där, det är så som friska människor tänker. det här är liksom en galningslogik som inte går att fatta. Men vad tror du själv? Vad tror du liksom? Ja, det är en bra fråga. Nej, men det finns ju väldigt... jag själv har ju en person i en relativ närhet som jag har undrat miljoner gånger varför den här personen gör som den gör. Och det är svårt. För att också det, att det finns heller inget svar. Jag vet att svaret inte finns. För att jag kommer aldrig, som du säger, kunna... Det är en person som inte mår bra, som är sjuk. Och för att så mycket som den personen har sårat mig och sårat folk i närhet och gjort så mycket konstiga saker som liknar dem som du pratar om, men inte är, det är ingen stalker, så
men har gjort så mycket märkliga grejer. Jag tror också att det är ett fel i hjärnan. Mm. Alltså jag tror att det är samma sak som med allting, att det finns, om du tillverkar 1000 PlayStations eller så kan det vara något som är lite paj. Mm. Och tillverkar du glas så kan det vara något som är lite skört. Jag tror att det är som med människor och djur och allt möjligt. Mm. Växter och fan möjligt. Så jag tror faktiskt att vissa saker förstår man bara inte. Men vad är det för symptom då? Det finns borderline, det finns narcissist, det finns narcissist, det finns storhetsvansinne, det finns, men någonstans tycker jag det kretsar kring att man är så otroligt fast i sin egen lilla värld, i sitt eget ego, vilket gör att man ser bara sin egen sanning. Och sen likt en religion som man hjärntvättar sig i. Som imorgon ska jag intervjua Johan Gustafsson som var fast i 6 år av Al-Qaida. Och de är ju verkligen, Al-Qaida är verkligen, de har ju en sätt där de liksom hjärntvättar varandra så att de ser Gud som deras liksom absolut, alltså dödar, skär halsen av människor för att de, och sen kopplar de det till Gud och islam och liksom går, de läser det de vill läsa och hjärntvättar varandra på det sätt de vill hjärntvätta varandra så att det är det enda som är. Jag tror att det är som är de här människorna också, att de har sin tydliga bibel, sin tydliga Koranen som de lever i, som bara de har tillgång till. Och då bestämmer de en sanning att du har sårat henne så mycket och du gjorde det här och sen så har det, 1000 andra grejer skett, men de väljer att se just det. Och sen så tänker de på, det räcker med att de kan tänka på så här, nej men han gav ju ändå förhoppningar att jag skulle bli med barn, att vi skulle ha en familj. Jag hade här till och med en familj. Jag hade en familj här som var min familj. Han bröt familjen. Alltså han bröt det som jag hade. Han och sen till nästa steg, han dödade mitt barn. Han har dödat mitt barn. Han har dödat 1-2 barn till som jag eventuellt skulle haft. Vilket gör att han dödade hela min framtid. Och nu jävlar. Och då bygger man upp det hatet inom sig. Och här någonstans så fattar inte vi längre vad som sker, vad som har skett. Men sen har jag pratat med en person som är i den bubblan, som känner så mycket hat och byggt upp det på grejer med lite olika symptom. Då hade det varit en hund som varit sådär, så hade man ju avlivat hunden. För att den hade sprungit och bitit folk överallt hela tiden. Den här hunden är farlig, den här kommer vi inte kunna skicka till psykolog i liksom 4 år så blir det en bra hund. Det här är en farlig hund. Och samma sak så tror jag att det finns bland människor också. Ja. Jo, alltså det, jag tror det ligger verkligen, verkligen någonting i det där du säger att liksom... Jag menar om det är den här personen, men jag vet i alla fall att alltså, jag själv har sett på personer som man är så här, man lägger ganska mycket tid på att fundera på. Det är någonting som att det är så otroligt självupptaget, att det är som att hon är hjärntvättad av sig själv liksom. Alltså bara sista gången när hon tog sig in i min lägenhet och först skulle hon, jag ska inte gå in på detaljer, men det var så jävla galet då. Så att till slut så kände jag måste filma det här liksom. För jag lyckades inte få ut henne ur lägenheten och jag fick inte heller ta mig själv ur lägenheten, för hon jag vill inte gå in på det konkret, men jag kunde inte heller fly från lägenheten själv. Och då kände jag att jag måste filma det här så att det liksom, så att jag har något bevis på galenskapen. Och då började jag filma henne och då blev hon, alltså hon var så, alltså hon bara, hur kan du filma någon som mår så här dåligt? Alltså hon tyckte jag gjorde sånt otroligt övertramp liksom när jag började filma. Och då fattade jag att alltså det är hennes, i hennes värld så är liksom, det är så jävla självupptaget så att det går inte att försöka argumentera med överhuvudtaget. Det är bara att försöka ta sig härifrån. Och till slut så flydde jag då liksom i strumpläst, det var snö ute, så drog jag utan plånbok, nycklar, dator, allt det där, för det har hon liksom tagit som gisslan, och bara drog ut i snön i strumplästen och satte min taxi och åkte till en polare. Helt otroligt. Ja,
Och då satt hon liksom kvar där med min dator i lägenheten och började då mejla alla som hon trodde att jag hade någon relation med och alla som hon kunde tänka sig vara arbetsgivare. Ja, det är helt otroligt. Men ja, det är ju en film. Ja, ja visst, och jag tänkte, för att då hade jag, i höstas skulle jag börja skriva på min nya bok liksom, och då hade jag en idé på det. Och sen så kom det här, och då kände jag att det går nästan inte att skriva om något annat än det här. För att det upptog liksom all min, jag kunde inte tänka på något annat. Det bara, de här, den här mardrömmen bara snurrade i huvudet hela tiden. Så då började jag försöka skriva om det här då. Men så, då märkte jag liksom att jag var fortfarande så, jag har ingen distans till det ännu. Så att jag, det gick inte så bra. Men någon gång ska jag skriva om det här, hela den här historien liksom. För det är en jättebra skräckfilm alltså. Ja, hoppas ingen. Skräckfilmer brukar ju folk dö. Ja, nej, jag känner mig inte så rädd längre. Men det är, ja, där ser man. Du, jag måste hoppa in på några saker till. Vi har ju gått in på men jag måste bara dra den här från det ena till det andra. Och det här är verkligen från till det andra. Men, men jag är ju lite imponerad över liksom det här. Jag är en person som liksom vågar göra saker och vågar, jag kan känna mig, i mitt huvud så kan jag känna mig ibland att jag är lite galen så här. Att jag är lite crazy, att jag men kan skilja mig lite grann från en normal människa, att om någon säger någonting så ska jag känna att jag skulle våga göra det. Men det här du har gjort i helvete, det fattar jag inte. Och det fattar jag inte hur du gjorde. Men i filmen tillsammans, så i en scen, så liksom utan att det är några som helst problem, så liksom drar du av dig brallorna och visar dicken för hela svenska folket. Ja. Och den grejen, om man frågar så här, vem som helst, du, hur mycket skulle du vilja ha i pengar för att göra den här scenen, så skulle det vara så ofantligt mycket pengar. Men så att här måste jag bara höra hur, för om man skulle fråga de här 10 miljoner vi är i Sverige nu, hur många skulle kunna göra det, så är det ändå på riktigt ganska få tror jag som skulle göra det. Sådär. Så att berätta lite grann om tanken, det var länge sedan. Ja. Nej, jag tror faktiskt att... Men ändå dock en milstolpe i ett liv på ett eller annat sätt, eller hur? Och jag tror att om det inte hade stått i manus att den här karaktären skulle dra ner brallorna där på stormötet i köket, då tror inte jag att jag hade fått den här rollen. För jag vet att alla de andra rollerna var satta långt tidigare. Den här rollen hade de svårt att sätta. Och jag tror att det var flera andra som hade tackat nej på grund av just att det faktiskt stod i manuset att han skulle göra det här. Och för det vet jag, när jag var uppe och provfilmade med Lukas, då var det bara liksom, det var typ, det var jättenära in på att vi skulle börja filma. Så det var liksom bråttom att sätta den här rollen. Och då så var jag uppe och provfilmade, och dagen efter så ringde kasaren och sa, du, Lukas vill att du gör rollen, men du får lova att inte bråka om snoppscenen. Och då kände jag så här, ja, men återigen, då var jag också, jag gick fortfarande på scenskolan, eller jag hade precis gått ut scenskolan. Och då var jag också inne i det här att en skådespelare ska inte ha några gränser, alltså fysiskt, eller man ska våga göra allt. Större än sig själv. Ja, större än sig. Min kropp är liksom ett verktyg, ett verktyg bara för, ja, sådär. Så då sa jag bara liksom på reflex, ja, för fan, det är lugnt liksom. Tog en cig eller drog en kaffe. Ja, just. Och sen så började ju då paniken liksom. Jag hade fått en drömroll ju, för det, att få jobba med Lukas Moodysson. Han hade gjort fucking Åmål då, var ju liksom superstjärna. Det var ju den alla ville jobba med liksom, och bra manus och skitbra ensemble, det var ju grymt bra skådespelare med så där. Så då var det bara att ställa in sig på att göra det där. Och sen så kommer man dit, och det, dessutom filmar vi ju liksom i en villa utan värme där, och det var ju på vintern. Så det är liksom minusgrader i den där jävla. Jag tänkte, vad fan, kommer min snopp än synas?
Jag var panik liksom. Men då får man ju, ja, man får ju hantera den scenen precis som vilken annan scen som helst. Att alltså, gå in i den karaktären. Och tydligen den här killen gör så på stormötet liksom. Och det var ju 70-talet, de var väl säkert lite mer frigjorda till det där, så tänker man. Och så stod ju Jessica också, hon som spelar min fru där. Hon stod ju med naken, Kalle Anka naken där också, med värsta busken liksom. Det var, vi fick ju inte heller raka oss och så där, för det skulle ju vara 70-tal och... Fast jag känner ändå att det var lite hon kom undan med lite bättre genom att hon hade ju en väldigt liksom, bra stor buske som täckte upp allting. Det är ju svårt på en snopp på samma sätt. Att ha liksom en så mycket hår att inte pungen och penis syns. Pappakrull. Ja. Det är roligt, man var liten om det här. Man bastade på Kvarnbadet i Vallentuna och så kom de här gubbarna där det var så mycket krull som man inte såg könet liksom. Uh-huh. Det kallade vi för pappakrull. Uh-huh. Okay. Nej, jag, visst, det, alltså, det var ju hur många omtagningar blev det? Alltså vi hade en fotograf som hette Ulf Brantås som var jävligt bra, han körde handkamera då och klättrade runt i det här köket liksom, och fick ju skitbra bilder, skitduktig fotograf. Så jag tror inte vi gjorde så många tagningar faktiskt. Alltså, och Lukas är ju också så, man får ju improvisera liksom. Så där är ju Lukas är ju liksom grym på att skriva manus också. Han hittar ju de där situationerna som blir så där, men där allt liksom ställs på sin spets på något sätt. Och sen tror jag också att han tycker det är lite roligt att retas med skådespelare. Alltså att sätta oss i skiten. Ja, men snacka om att sätta sig också vem det är som bestämmer. Mm, ja, nu är pappa här. Japp. Och bestämmer. Men det är ju kul. Det är ju en kult. Det är ju en kultscen. Ja, det var... Och trots allt så var det jävligt kul att spela in den. Även om det liksom tog emot lite. Ja, och sen var du nervös på premiären och så? Eller hur var reaktionen efteråt? Mycket media på det här. Ja, det var det ju. Och jag tyckte ju... Jag hade liksom förträngt att jag hade visat snoppen när vi filmade. Jag hade liksom lyckats glömma bort det. Så då fick jag, när det väl blev premiär så fick jag en chock. Ja, just jävlar. Liksom. Helvete. Och det satt du längst fram och tittade och sen har du alla liksom 500 pers bakom. Precis, du, alltså, jag började, alltså du vet, 5 minuter in i filmen så började, nej vad fan, just jävlar, jag visar i kuken. Så här. Ta fram en flaska whisky och bara. Ja, det var inte helt nykter på den premiären, det kan jag inte påstå. Nej, jäkligt roligt. Jäkligt, jäkligt roligt. Och nästa grej vi måste gå in på också, det är ju det är ju själva Bond grejen. Som också var en häftig grej. Och du kan förklara den här scenen när de har ju varit runt och letat väldigt länge efter en person som är en typ av skådespelare stuntman för den här rollen helt enkelt. Ja, det var från början så ville producenterna ha en stuntkille i den här rollen för att de tänkte inte att en skådespelare skulle klara av det som krävdes liksom, när det gällde att köra båge och slåss och allt sånt där, och att det skulle vara svårt att försäkra också i och med att vi skulle vara uppe på tågtak och sådana saker. Men sen signade de Sam Mendes då, när de var klara med honom som regissör, då sa han, nej, jag ska ha en skådespelare i den här rollen, ni får hitta en skådespelare som klarar av det här. Och då började ju i panik, så började ju när Bond-franchisen provfilma liksom. Jag vet inte hur många skådespelare de provfilmar, men jag provfilmade här i Stockholm då, och då, alltså det var en kö. Bara när jag provfilmade så var det säkert liksom med 50 grabbar som stod och väntade på att komma in där då, bara den tillfället jag provfilmade. Så det var enormt mycket folk antagligen.
Men sen så ringde castan från London bara några dagar efteråt och sa, ja, Sam vill att du gör den här rollen, men produktionen eller stuntteamet tror inte att det är möjligt för dig att göra den. Så att nu har vi bestämt att du får komma över till London och så får stuntteamet testa dig, hur du är på att slåss och köra bil och motorcykel och sådär. Och skjuta, och det var en massa, alltså det var, de ville liksom testa allt. Så då åkte jag över till London och jobbade med dem där, alltså stenhårt med de där stuntgrabbarna och tjejerna i en vecka. Och sen så blev jag inkallad till Sam Mendes och så sa han, ja, rollen är din om du vill. Så då hade de, ja, då fixade jag liksom, eller jag fick förtroende av stuntkillarna att jag skulle fixa det. Och det är jag jävligt glad för. Häftigt. Mm. Och där var ni bara i, hur lång tid tar en sån där scen? 10 minuters scen? Alltså jag hade ju 2 scener. En, den här inledningsscenen, ja, den är väl nog nästan 10 minuter. Och den filmade vi alltså i, eller vi filmade den kanske i 3 månader sammanlagt. Men jag var i Turkiet, vi filmade den i Turkiet. Och jag var ju där en månad innan och bara förberedde. Alltså heltid varje dag. Vi liksom förberedde fight-koreografierna och så hade vi liksom Audi och Honda var där. Vi fick liksom köra sönder hur många Audi A5 vi ville. Och Honda var där med motorcyklar. Så vi var ute och körde, så kom han tillbaka. Så kom det någon, de hade liksom ett fabriksteam där som åt, liksom lagade allting och, eller gav oss nya grejer liksom. Så det var ju sån jävla lekstuga. Det var hur kul som helst. Jäklar. Ja. Och liksom det var han som var min instruktör på motorcykel. Det var ju Robbie Madison liksom, som var en så här idol för mig redan innan, som är liksom bäst i världen på att köra båge. Och han som jag hade i bil, instruktör, han, det var han The Stig som provkör grejer i Top Gear. Mm. Så att det liksom, det var så jävla kul alltså. Jag kan tänka mig det alltså. Mm. Wow. Ja, vilken jäkla lekstuga. Mm. Ja, det var hela den alltså franchisen, de har så mycket pengar. Alltså det var ju när vi rörde oss mellan London och Istanbul och Adana i Turkiet där, så då, ja, special, de chartrar egna plan liksom, och man har privatchaufför dygnet runt som bara står och väntar utanför hotellet, och det är liksom det, alltså det, obegränsad budget. Ja, det finns ju mycket pengar som helst, och ingenting liksom, när min dotter kom över till Turkiet och såg produktionen att hon fyllde år, och kom med så här jättedyra presenter till henne, och alltså det är liksom som en stor familj den där franchisen, men med hur mycket pengar som helst. Alltså det känns, ibland så kändes det ju så här, men vad fan, kan man inte få ta lite av de här pengarna och göra film i Sverige för liksom någon vanlig film, för det var nästan löjligt hur mycket pengar som liksom slängdes åt olika håll. Och hur går förhandlingen inför en sån här roll då? Är det så att de kommer och säger så här att det är en väldigt stor, det är ju en jättestor ära att få den, men har man något förhandlingsutrymme att säga så här, men du, jag skulle faktiskt vilja ha det här för att göra den? Ja, jag sa ju till min agent liksom, nej vad fan, vi skriver på bara liksom. Men de var ju så där, nej men du fattar, de har ju letat efter den här skådespelaren liksom med ljus och lykta. Du har ganska bra förhandlingsposition. Så de förhandlade nog ganska hårt ändå, tror jag. Men jag, på den tiden var jag så totalt ointresserad av de här förhandlingarna. Jag sa bara liksom alltid till mina grannar, men förhandla tills ni tycker det är bra, så skriver jag på. Jag visste inte. Jag har fortfarande ingen aning om hur mycket pengar jag tjänade på den här Bond-filmen till exempel. Och det tror ju folk ofta att man liksom, men att jag försöker spela fin på något sätt, men det är inte så. Jag var bara så jävla ointresserad av kontrakten och pengarna och sådär.
Och på den tiden så, så hade jag ju tur också att jag hela tiden jobbade med film, så rullade in pengar hela tiden. Du var ju konstnären. Ja. Ja, precis. Jag önskar att jag hade skaffat mig lite bättre koll på businessen också i det liksom. För att jag känner mig fortfarande faktiskt ganska handikappad i de situationerna. Men nu jobbar jag med lite business folk här, så jag ska försöka lära mig lite. Jag måste bara fråga också, nu har jag också sett dig nu under den här tiden vi har suttit, vi lider mot sitt slut, men sen har jag också sett att du har ändå ett ändå relativt rejält R på din vänstra arm. Mm. Och sen så har du typ två R till på samma arm. Ja. Som är under där armbågen. Va? Jag vet inte, det är nog bara för jag suttit. Nej, jag har suttit där. Ja. Men var kommer det där R-et ifrån? Det ser ut som att någon har kört in ett svärd genom armen och sen har den suttit ihop det. Alltså, ja, det var en kniv. Men anledningen till att R-et är så jävla fult, det var att jag, dum som jag var, alltså det var en situation som jag inte vill gå in på faktiskt, men det var en kniv och sen så blev det liksom öppet ända in till benet. Det var bara men jag var så korkad så att jag liksom bara tejpade ihop det där med gaffatejp och fortsatte. Jag åkte inte och sydde det liksom, det är inte sytt. Så jag bara tejpade ihop med gaffa och sen så fortsatte jag med det jag höll på med hela helgen. Och sen så på måndagen när jag skulle liksom lätta på den här gaffatejpen, så alltså det stank ju lik liksom. Jäklar. Och inte ens då, dum som jag är, åker jag till sjukhuset, utan då går jag ner på apoteket och köper såna här zinkplåster. Zinkplåster, vad är det för mig? Ja, men det ska vara så här liksom desinficerande på något sätt då. Okay. Så man kan ha, men det är inte gjort för, det här var ju ett öppet sår ända in till benet liksom. Men jag la på sån där zinkplåster, sen tejpade på gaffatejp igen. Alltså jag hade ju kunnat få blodförgiftning eller vad som helst. Alltså det var, ja, kapa armen på den. Ja, alltså. Visst. Så det var ju så klart liksom. Ja, för er som inte ser nu, alltså, det är ändå en 10 cm, 12 cm. Ja, det var rejält alltså. Ja, alltså det, ja. Och, men dock utan stygn. Mm. Det är väldigt få gånger man kan se ett R som utan stygn. Ja. Ja, det var ett experiment. Det gick bra som tur var, men åh, vad korkat alltså. Ja. Fast nu är det en story nu som du inte vill berätta, så det är ju bra. Det är en icebreaker som du inte kan fortsätta på. Nej, tyvärr alltså. Nej, men jag förstår. Du är mycket i det. Jag läste inte om den här boken heller, så du har ju fortfarande öppen för fler böcker, så det är ju fantastiskt. Du har ju några i dig kvar. Jag har några war stories. Ja, men och nu går jag in på några slutfrågor bara. Har du själv någon bok att rekommendera? Har du läst mycket böcker? Ja, jag har ju läst enormt mycket böcker, framförallt när jag var yngre. Nu är det, jag vet inte, jag sen jag började skriva själv så tycker jag det är svårare, av någon anledning tycker jag det är svårare att läsa böcker, för att det är ungefär som när jag blev skådespelare, så blev det på något sätt svårare att njuta av film, konstigt nog, för att jag började tänka på det på något professionellt sätt liksom. Men vad har jag läst på sista tiden då? Jag har någon bok du rekommenderar alla att läsa som du har läst någon gång? Så Rambos En tid i helvetet är ju någonting som jag tycker är så otroligt vackert och läser om liksom, som jag läser om ganska ofta. Vad handlar det om? Nej, men det är ju poesi mer, alltså det, det var en fransk författare som inledde ett förhållande med Verlaine, en annan stor fransk författare, och de
hade någon galen kärlekshistoria, åkte till London och sköt varann. Och sen så slutade Rambo skriva. Han har inte skrivit alls mycket. Och han var väldigt ung när han slutade skriva. Så, och drog till Afrika och började handla med slavar. Och så, alltså en riktig dårpippi, men en tid i helvetet tycker jag fortfarande är bland det vackraste som har skrivits. Mm-hmm. Men ja, som sagt, den är skum. Spännande. Jag är väldigt intresserad av att jag lägger också länk på den som i poddbeskrivningen. Mm. Nu skrev jag Rambo, men när jag skrev Rambo. Rimbaud. Rimbaud. Mm. Rimbaud. Ja. En tid i helvetet. Mm. Vilket språk läser du på? Jag läste den både på svenska och franska. Ja. Första gången jag läste den så kunde jag inte franska. Men om man kan franska så är det såklart bättre på originalspråket. Annars kanske man lär sig franska om man läser den tillräckligt många gånger. Mm, ja. Om du skulle ge tips till dig själv, till ditt yngre jag, vad är det du vet idag som du inte visste då? Att det inte går att fly från sig själv liksom. Det kanske låter pretentiöst, men jag trodde att det gick att fly från mig själv när jag växte upp. Alltså, om inte jag var nöjd med den jag var eller det liv jag levde, så trodde jag att jag kunde fly från det och liksom fly eller smita från att vara med mig själv på olika sätt liksom. Och det tog mig, ja, men 40 år liksom, innan jag började fatta att det inte funkar så. Och då känner, kan jag känna själv att jag har kastat bort massa tid liksom, som jag borde ha, att jag borde ha börjat jobba med mig själv tidigare, så hade jag kanske haft ett bättre liv. Jag vet inte. Men det skulle jag i alla fall tipsa mig själv om som ung, om jag fick chansen. Mm. Det har varit en stor ära att ha dig med, Ola. Mm. Det har varit vilket jäkla samtal alltså. Wow, jag kommer att lyssna på det här avsnittet flera gånger själv. Hur bra som helst, jätteintressant. Jag tycker det var skitkul att vara här till slut. Och en ära att möta dig också. Och jag tycker att du är för jävla bra på det du gör. Så.